Så hur var det att filma Codename Annika? Det var kul. Det var roligt. Ja, det var jätteroligt. Det var liksom intensivt. Ja, det var intensivt, men det var väldigt så här, produktionen var väldigt uppstyrd, det var väldigt organiserat, så vi kunde liksom fokusera på att göra våran grej egentligen. Mm. Absolut. Men sen var det spännande. Man visste liksom inte så mycket. Det var så här, kameran var som så här, kikade på en från ett håll och regissören kom och sa små saker. Sen fick man bara köra. Mm. Det var spännande, så man visste inte. Det var bara liksom, man kom dit, gjorde sin grej och så gick hem. Liksom. Mm. Mm. Och hur var det att jobba samman för första gången? Underbart. Ja, det var roligt. Vilken lycka att få arbeta med en så trevlig och duktig skådespelare. Skämt åsido, jag är jättetacksam för att jag fick arbeta med så sympatiska människor som är så jättebra skådespelare. Det är så lätt att jobba då. Mm. Ja, tack. Ja, jag håller med. Detsamma. Ömsesidigt. Det var så många fina människor man träffade. Ja. Det är inte alltid det så. Alltså, det är inte det. Men i det här fallet var det verkligen jättetrevligt. Mm. Och det är ju många scener och många avsnitt. Vad tror ni att ni har lärt eller alltså lärt från varandra under inspelningen? Alltså, jag tycker jag har lärt mig jättemycket av mina kollegor. Mm. Men också av människorna bakom kamera. Jag älskar att följa med som en liten praktikant mellan tagningar och bara, vad gör du nu? Vad ska du göra nu? Mm. Jag tror jag har lärt mig lugn. Att man kan och får ta sin tid. För man vet bäst själv att man behöver den. Och att den är viktig. Mm. Mm. Ja, och så, verkligen och att fortsätta förstå att, så här, att det bästa sättet att jobba, det är faktiskt att ha trevligt tillsammans. Mm. Det ultimata, alltid, i vilket jobb den är egentligen. Men att vara snäll, ha trevlig, ha respekt. Mm. Det är viktigt. Respekt. Viktigt. Ja. Mm. Det är en serie som egentligen har allt. Det är mycket mysterie, det är spänning, det är intensitet, men också väldigt mycket action. Och ni har ju också gjort lite stunts, alltså, det är en scen i en water tank, alltså, hur var det att spela in den scenen? Det var ju svinkul. Ja, jag tycker att alla actionscener var otroligt roliga att spela in. Vi hade så otroligt bra stuntkoordinatorer och Nilla Hansson som är stunt dubbel till mig och gör mina stunt, hon är en så otroligt trevlig människa. Mm. Och så cool! Hon är så häftig. Mm. Men ja, det var mycket vatten. Mycket hålla andan. Det var ju typ den dagen, ja. Det var action och vattentank. Ja. Det var typ den roligaste dagen. Ja. För det var också så här jättefint väder, minns jag. Alla hängde ute, ja. Liksom på den där bakgården, i den här stora rika mansionet, du vet. Åt lunch och så var det liksom full on fight. Ja. Så roligt, det var så här, du vet så här, barndomsdrömmar som går i uppfyllelse. Alltid när man gör sådana grejer, bara yeah! Så det är klart, det är alltid skoj. Ja. När det var på det sättet, för ibland kan det vara jätte så här, tekniskt, men det här var väldigt att det var långa sekvenser och man fick liksom hålla på, du vet. Mm. Det var kul. Jag tyckte min favorit actionscen är då när Nilla inte kunde dubbla för mig, så jag var tvungen att vara med. Och det var ju jätteroligt att vara med. Och allting går ju så tryggt till, så det är bara att dansa. Och smuts i ansikte och tryckas ner i marken. Och, ja, men det är lite skrämmande att det finns något djuriskt inuti som är lite, som är pigg på att slåss. Det kanske är något jag borde göra något av. Researcha. Ja. Och det är en otroligt fascinerande värld eller universum med kunstförfalskning eller art forgery. Alltså, vad visste ni om denna världen innan, och hur var det att lära mer om det i research och under produktionen? Alltså, man vet ju att det finns förfalskad konst. Man köper ju affischer av Mona Lisa i vilken turistaffär som helst. Liksom.
Men för mig var att verkligen dyka ner i den världen och lära mig om hur vanligt det är. Det var ögonöppnande för mig. Mm. Och just all kriminalitet som sker i den världen. Det, mm. Jag var inte insatt i det. Men att det är så stora summor. Att faktiskt bara inse att det är faktiskt en grej. Mm. Att allt från olika kriminella verksamheter till länder, regeringar, diktaturer, alltså alla möjliga, det är i alla nivåer mm. som tvättar pengar via konst. Så mm. det var ögonöppnande. Mm. Och inse vilka som också kanske gör det var också lite skrämmande. Mm. Liksom. Mm. Och Nordic Noir är ju en genre som fortsatt är jättepopulär. Vad tror du är grunden eller orsaken till att denna genren ja, fortsatt är jättepopulär och nu har det en ja, Nordic Noir med en liten sån twist? Nej, men jag tror att ibland är vi hemmablinda eftersom, men det här är ju också någonting som konsumeras utanför Norden mm. uppenbarligen, så det är ju någonting vi är bra på, antar jag, någonting vi kan och kanske någonting som vi har hållit fast vid länge och utvecklat mm. och det är det som jag tycker är så nice med den här serien, det är att det är verkligen en genre. De har jobbat med genren. Vi är inne i en noir. Det är verkligen noir. Nu kastar man ordet Nordic Noir, men jag tycker inte att allt som görs är noir-aktigt i sin genre. Mm. Men det här är en noir-känsla som går nästan i De Palmas mm. Fotspår. Och det gillar jag, att de har verkligen gått fullt an med genre. Också i det visuella, i berättandet. Och det av, som en film, av filmlörd som jag är, så är det lite så här, det är lite roligt mm. att man har gått hela vägen och satsat på det mm. och inte bara ställt upp en kamera, och för det handlar inte om, när man gör genre handlar inte om manuset eller om skådespel, det handlar om hela konceptet, och hela konceptet är Nordic Noir skulle jag säga i det här fallet. Mm. Och jag tycker att den här serien också litar på att tittaren kan sin Nordic Noir mm. och att vi nu är sådär, ja, men ni vet basen, nu kör vi lite åt det här hållet. Det är skönt att man inte måste uppfinna hjulet varenda gång på nytt. Mm. Och då ska ju kodnamn Annika lanseras över hela Europa om mm. någon få dagar. Alltså, hur känns det? Det måste vara väldigt ja, roligt och spännande och allt på en och samma gång. Mm. Ja. men det är roligt, alltså, det är roligt med sådana här med nu Sky Showtime som ett satsar väldigt hårt och backar den här mm. serien väldigt mycket och tror på den. Det är alltid roligt när man har gjort något att man känner att det finns en outlet som verkligen tror på den. Mm. Liksom. Och det som är roligt då med det är ju också att det är kul att vi gör ju ändå det här för publik mm. i slutet av dagen. För att det är någon som, vi vill ju att någon ska se det. Det är ju samma som konst. Konst existerar när någon möter den. Vare sig det är en tavla eller en skärm. Liksom. Mm. Så det är ju roligt att veta att den kommer nå ut till en stor bred publik. Mm. Mm. Ja, så bra. Då har jag allt det idag. Ja. Tack. It's a wrap for now. Ja. Tack.